Ö. Ön i Dödssynden är inspirerad av ön där jag bor, Gotland, som är en ö som ligger långt ut i Baltiska havet, där det blåser och är ganska hårt klimat. Och det är där jag bor och det är där jag skriver. Så att låta berättelsen utspela sig på en ö föll sig helt naturligt för mig. Utöver det så tycker jag också att öar är väldigt speciella. Det är väldigt speciella platser. De ligger avskärmade från resten av världen, vilket kan bidra till den här känslan av isolering och kanske till och med en sorts hjälplöshet. Och i det så blir det ju väldigt lätt att man vänder sig, man kommer närmare naturen, man hör och ser naturen bättre när det inte är så mycket som stör. Man kommer närmare det spirituella, man kommer närmare drömmar som förvandlas lättare till verklighet, man driver liksom med tiden. Och det är väl till mångt och mycket det här psykologiska sammanbrottet som finns i hjärtat av många mardrömmar. Och en mardröm som utspelar sig i min bok Dödssynden då är ett gott exempel på det. Duo. Det blev tydligt för mig ganska tidigt under skrivprocessen av Dödssynden att jag skulle skriva om två väldigt olika kvinnor. Det var för att de som karaktärer kom till mig och de stannade sen hos mig. Så man skulle kunna säga att egentligen så var det Sanna och Eir som bestämde att det här skulle bli en bok där en duo ligger i hjärtat av berättelsen och av handlingen som driver den framåt. Jag tycker det är väldigt intressant, allt eftersom jag har arbetat med de här två starka kvinnorna, hur de är två vitt skilda individer, men sen när de kommer ihop så är det nästan som att de blir en karaktär, den här duon blir sin egen karaktär i boken. Och när man sätter två så olika personer tätt ihop och de ska arbeta tillsammans så skapas det en friktion som jag tycker är spännande. De utmaningarna som de ställs inför gör att allt deras arbete, den här hängivenheten som de har för att lösa i den här berättelsen då så är det ju ett brott. Gör, tycker jag, att det blir deras uthållighet, allting omkring dem blir mer spännande. Så att jag ser dem nästan som en karaktär i Dödssynden faktiskt, när de arbetar tillsammans. Masker. Masker tycker jag är både otroligt otäcka men också fascinerande. En mask blir som ett andra ansikte på en människa och i Dödssynden så blir den här djurmasken nästan som en omvandling av människan till delvis djur. I Dödssynden så är det ju 7 barn som blir utsatta för hemska övergrepp, fruktansvärda övergrepp. Och de tvingas att bära de här djurmaskerna. För mig så känns de här djurmaskerna då blir ju dels en symbol för ondskan. Eftersom det är någonting fruktansvärt som händer. Men senare så blir även masken då som del av maskerna som del av barnens identitet blir också en symbol på något sätt av deras självförverkligande, deras tillbakatagande av den de är och av kraft. Jag skulle kanske inte gå så långt som att säga av hämnd, men det blir en sorts etablering av deras styrka till slut. Så att de går ifrån att vara utsatta för ondska till att själva då genom samhällets, att samhället låter de här barnen glida undan, så förvandlas de sakta till de här monstren som faktiskt då skapas av samhället och det som de utsätts för. Hämnd. I Dödssynden så spelar ju hämnden en viktig roll. Det är ett stort tema som går genom boken. Men mördaren i Dödssynden, han är ju ingen, mördandet är ju inte medfött. Han är ingen natural born killer. Han är någon som inte heller söker rättvisa utan någon som enbart söker att utfärda straff
Han vill bestraffa. Jag tycker att det är intressant med det här med hämnd, för att själv så kan man känna att om man blir förorättad eller förolämpad eller någon som man älskar blir skadad, så kan man själv i tankarna tänka vad skulle jag vilja göra mot den här personen? Jag skulle vilja skada dem, jag skulle vilja göra diverse saker. Men för de flesta av oss så stannar det ju där, just vid orden. Vi går inte längre. Och när jag skrev den här berättelsen så blev det tydligt för mig att jag drev närmare och närmare den här tanken att vad krävs det för någon att gå det här steget längre? Vad för kärlek är stor nog, djup nog för att någon skulle utmana det gudomliga, utmana allting som vi känner till och vill att vårt samhälle ska vara, för att gå över den här gränsen och faktiskt döda för en förorättad kärlek. Och samtidigt då så är det den här balansgången i berättelsen, att man också själv måste ju känna att det här är på något sätt rättfärdigat. Och jag säger inte att jag gör det i min bok att man ska mörda, men jag behövde själv känna i mig att den här kärleken fanns. Och när jag var färdig med boken så upplevde jag det, och jag hoppas att mina läsare också känner det. Första romanen. Dödssynden är ju min allra första roman, och jag skrev den utan att kunna någonting om hur bokbranschen fungerar. Jag bara skrev den och skickade in den till några förlag, och jag tänkte att jag hör kanske någonting inom några månader, och jag var helt inställd på att jag också skulle få nej tack. Men istället så gick det 3 dagar när jag fick mitt första samtal och mitt första erbjudande. Många som hör det här tänker ju då att det här är en snabb framgångssaga. Det här gick jättefort och jag hade jättetur och så. Men då brukar jag alltid berätta resten av den. Och det är att efter att jag hade blivit antagen och fick börja arbeta med en redaktör och började redigera, så väcktes någonting annat i mig också. Och självklart i samarbete med förlaget. Och jag började skriva om och skrev om och skrev om. Så jag arbetade på den här boken faktiskt under 3 till 4 år innan den blev den boken som den är idag. Så själva antagningsprocessen gick fort för mig, men sen så upptäckte jag själv att jag behövde arbeta om. Så det jag skulle säga är att den här boken har verkligen växt fram i mitt hjärta tillsammans med mitt förlag. Och också att till alla där ute som kanske själva vill skriva böcker, att det är bara att jobba. Men också ge dig själv tid, för det kan ta tid att hitta sin röst.